Jag tänker att för mig som socialminister så är det många olika sammanhang där det handlar om jämlikhet, alla människors lika värde. Att vi har ett samhälle där välfärden ju syftar till att ge alla lika förutsättningar och möjligheter oavsett vem man är och hur situationen i livet ser ut. Att det verkligen är det som vi bygger ett generellt samhälle för. Och det gäller naturligtvis också den som har en sällsynt diagnos. För att det ska funka så är det många olika saker som ska klaffa. Det finns många olika saker som ska kunna samverka. Och en sak är naturligtvis att få rätt diagnos och rätt vård. Och jag vet väldigt väl att det där är inte alltid det enklaste. Tillhör man gruppen och individer som har en sällsynt diagnos så är ju det mycket svårare. Den som har en vanlig diagnos kan också tycka att det var väl märkligt att det skulle ta sån tid att få den här rätta diagnosen. Men har man en sällsynt diagnos så möter man vårdpersonal som aldrig har knäppat på någon tidigare för att det är sällsynt och ovanligt. Så kan ju det naturligtvis försena allt annat som också behöver falla på plats för att livet ska funka för en själv och för sina anhöriga. Det handlar ju verkligen inte bara om vård, det handlar ju om skolan och jobbet och myndigheten och försäkringskassan. Alla de som hjälper till och som ska finnas för att idag och vardagen ska funka. Sen 2018, det är ju inte jättelänge sedan men det är ett par år sedan, så har regeringen en överenskommelse med Sveriges kommuner och region, heter det för tiden, SKR, om en långsiktig inriktning för vård och behandling av sällsynta sjukdomar. Och genom den långsiktiga inriktningen så får de här 6 centrum som finns i landet för sällsynta diagnoser stöd. Meningen är att man ska stärka den här samordningen nationellt. Meningen är också att man ska utveckla ett patientperspektiv och meningen också att man ska se till att när det gäller just vård och behandling, då gäller det att ha ett patientfokus. Det går inte att säga att så här gör vi generellt, utan då måste man se till att patienten får vara med och både påverka vidare med sina kunskaper och erfarenheter. Och jag har sagt i många sammanhang att om man tänker sig att det ska fungera för en person som har en sällsynt diagnos, ja då tror jag att det har goda förutsättningar att fungera för alla. Istället för att tvärtom och utgå från de som har de vanligaste diagnoserna, då tror jag att det blir mycket svårare. Så utgå från de individer som verkligen behöver samordningen, individperspektivet, och börja där. Det handlar om 10 miljoner varje år som man ska använda inom ramen för den här långsiktiga inriktningen. Det är också därför som sällsynta diagnoser och sällsynta sjukdomar är ett av de nationella programområdena, nu läser jag, inom ramen för kunskapsstyrningssystemet med uppdrag att bland annat leda och samordna kunskap inom sitt fält. Det betyder ju helt enkelt att den kunskap som finns, den får ju absolut inte stanna på det enskilda stället, hos den enskilda läkaren, i den enskilda regionen. Utan det är otroligt viktigt att man verkligen vet att om jag sen möter en person som har en sällsynt diagnos som jag inte riktigt känner till som vårdpersonal, så vet jag att jag vänder mig, det finns ett samarbete och den kunskap som man har på ett håll, den är tillgänglig för alla i vården. Vi behöver göra mer. Det känns som att det säger jag i alla sammanhang. Så är det ju ett samhälle där man hela tiden vill utveckla välfärden, där man hela tiden möter nya utmaningar, så är det klart att man hela tiden också måste försäkra att man gör mer. 2009, det är mer än 10 år sedan, då sa EU att man rekommenderar att medlemsländerna har en strategi för sällsynta diagnoser. Jag noterade frågan men jag fick inte se svaret på hur många som vill att man ska ha en nationell handlingsplan. Det finns ju olika ord att välja. Ska man ha rekommendationer? Ska man ha riktlinjer? Ska man ha handlingsplan? Ska man ha strategi? Det är en jätteviktig fråga för er. Jag vet verkligen nu, jag hör det. Jag har inget nytt besked att komma med. Det hade ju varit liksom en pankgrej idag, det förstår jag. Men det handlar inte bara heller om om det är en strategi eller en handlingsplan, utan det handlar också om vad vi faktiskt gör. Och den bilden jag har är att vi gör definitivt inte mindre än andra EU-länder när det gäller personer med sällsynta diagnoser för att vi inte har en strategi. Men det betyder ju förstås inte att vi inte skulle kunna ha en strategi. Jag tror dock det är väldigt viktigt att vi parallellt med att vi driver det arbetet, att vi också ser till att själva verksamheten, inriktningen, allt det som man får stöd av som person och som anhörig med sällsynta diagnoser, att vi verkligen gör mycket mer. Jag hoppas att det var en jättefin dag här idag och jag ser ju allra mest fram emot att få höra Scott och se den här invigningen och få en liten glimt av de här filmerna.
Och så ser jag fram emot att få möta många av er i olika sammanhang framöver. Så jag hoppas att ni får en riktigt fin dag. Tack så mycket, Lena. Men har vi ändå fördjupa oss i, jag hör ju att det är på gång med samarbeten mellan regioner till exempel och samverkan, men just den här nationella handlingsplanen som man kan tycka är lite underligt att vi är typ det enda landet, är det Malta och vi som är kvar som inte har skrivit under på det. Om man nu ändå har tänkt sig att det här är någonting som man rekommenderar, hur kommer det sig att vi inte har det? Ja, men det som egentligen är det ärliga svaret är att när man ska göra sina strategi så finns det ganska bestämd form för hur ska en sån strategi se ut. Och ibland så tycker man att det är väl inga problem att ta fram en sån strategi, men att formerna för hur den ska se ut inte riktigt har passat helt enkelt. Men om du frågar mig, och inte bara på den här scenen idag, så är det klart att jag förstår att man tycker att vi ska ha en strategi. Så att vi kikar vidare på det, men det är egentligen faktiskt det som är svaret. Att det är inte bara att vi tar fram vår handlingsplan, utan det ska liksom passa in, och det är en typ av mall som man liksom ska följa. Och då ser ju länderna ganska olika ut. Man har liksom bestämt sig att lägga upp sitt arbete på lite olika sätt. Mm. Och vårt arbete med 6 regionala center, skulle jag vilja säga, det är ju någonting som verkligen handlar om att se till att det blir likvärdigt också i landet. Så att, jag vill då fråga, men vad man gör måste också spela roll, och vi får, de ska liksom gå hand i hand. Men du har ju varit rätt, eller väldigt engagerad i den här frågan under många år, vet jag. Vad ser du att det fastnar? Vad ser du för utmaningar i det här? Men det är precis det. Jag har inte haft den här posten mer än ett år. Men däremot så har jag förstås ställt frågan, varför har vi en strategi? Och svaren är ju bland annat att det är en väldigt speciell mall. Och som sagt, vad skulle vi kalla det för riktlinjer och rekommendationer? Då kan vi utforma det på vårt sätt. Men de strategierna som man har är, de ska vara mer, liksom, ska se mer likadana ut. Och då har man så här långt bedömt att det där blir... Det är inte riktigt så som vi har lagt upp vårt arbete. Men under dagen här, Lena, så kommer vi också ha representanter som både jobbar nationellt och regionalt. Och där kan man också se utmaningar och problem som man stöter på i det här med hur man ska tänka kring självtänkandet regionalt och nationellt. Vad vill du skicka med i det? Ja, men lite är ju också så att sällsynta diagnoser är ju en del utav vården i övrigt. Och det är ju inte så att det över hela Sverige ser precis likadant ut, utan man arbetar lite olika. Det är i ärlighetens namn, det är olika svårt att hitta specialister i olika delar av landet. Samverkan fungerar olika bra. Även om man har målsättning och ambitioner som är hög överallt, så spelar det roll. Vi gör ju vad vi kan för att tillföra resurser, alltså välfärdsmiljarder kallar vi det för. Vi försöker fördela om mellan regionerna så att man ska ha lika förutsättningar. Det är ju inte rimligt, tycker inte jag. Att bara för att det är en ganska rik region här i Stockholm där befolkningen är relativt ung och väldigt många har jobb, så har man mer pengar att göra välfärd för än vad man har i Jämtland eller Gotland. Och att omfördela mellan region, det gillar inte Stockholm då, men hela övriga landet tycker att det är ganska rimligt att man har lika förutsättningar. Så försöker vi arbeta på att ge liksom lika förutsättningar, att det finns en riktlinje som man vet att man ska följa. Mm. Och de här regionala centren, om man bara får vika ut någon minut, så på cancervården finns något som heter regionala cancercenter, och vi har verkligen förändrat organisationen. För det gör ju att man inte tänker att jaha, fast det där känner inte vi till, och så där gör de och finns ju någon annanstans, utan det man tar fram för ett regionalt cancercenter, det ska man sedan använda hela landet. Och jag tänker att vi har sett att den modellen är ganska klok, så att många regioner är väldigt små. Man klarar inte av att samla ihop kunskap och kompetens och specialister. Men vi tror ju att de här 6 centern ändå har möjlighet att göra det. Och sen kan de liksom byta erfarenhet och kunskap. Och så det är på gång alltså liknande regionala cancercenter? När det finns regionala center och kunskapscenter. Så får vi se hur mycket vi kan utveckla dem, och de kanske blir ännu mer specialiserade. Det skiljer förstås regionala cancercenter där det är väldigt många fler. På en del cancer så är det ju stora volymer, det är väldigt många personer i hela landet som drabbas av samma cancer, men även där finns det specialiseringar. Så jag tänker det är ett viktigt arbete, att man också känner att det är en strategi. Jag kommer inte träffa en gång och säga att vi inte har en strategi, jag förstår det. Men det är också vad man faktiskt gör som måste liksom spela roll, och vi behöver säga att strategi hjälper oss i det arbetet. Så att den liksom, ja, att den fångar upp det arbete vi gör, vi ska inte låta den stoppa någonting. Tack så mycket, Lena Hallgren, för att du är med oss.